Något sånt. Ja, något sånt. Buff upp! Buff, buff, buff. Klar. 3, 2, 1. Vad behöver jag akta mig för då? Hur många faces har han? Typ 3. Bismillah, han gör runt! Oh shit! Vilken lirare. Varför går han efter mig? Han går aldrig efter mig. Jag har inte ens fucking sett honom. Vad fan är han? Det var flyg och tänk inte på det. Wow. Aj. Uh-oh. Jag har inte heller den blekaste jävla aning om vart han är. Allt jag vet är att jag blir skadad av honom. Nej. Åh, kuk. Oh my god. Oh my god. 14 sekunder. Måste jag överleva. Shit, alltså vilken ocool kille. Ja. Oh! What the fuck? Alla med tornaderna på marken alltså. De bara spånade på mig. Han är inte så jävla snäll den här snubben alltså, helt ärligt. Inte för att han gör inte så jävla mycket. Ah, Svenja! Han gör inte så här super mycket direkt skada. Jo, det gör han visst, den jävla bög. Men han gör ju så jävla många abilities. Han gör fan 500 plus, bro. Okej, jag skojar bara. Här är nästa fas. Fan tog han vägen. Jag har ingen aning. Börjar teleportera. Kommer han börja TP nu också, jävla fitta. Jo. Hjälp mig! Där är han. Åh, jävlar. Hjälp mig för fan! Du, jag försöker. Jag försöker! What? Åh, oh, just det. Vad händer nu? Cool. Har du en extra bacon? Ja. Läng. 3, 2, 1. Ni har range, sparar du till phase 2. Det som kommer vara tufft är när han börjar TP. Där uppe. Fuck me. Han börjar TP. Ja. Lev för fan. Jag fucking dashar åt hållet. Jag dashar också. Och så fucking dashar han in åt hållet. Jag dashar då innan jag ser den. Kasper kommer tillbaka. Vänta, han healar? Ja, han gör det. Åh jävlar, det är phase 3. Ja. Det var här fighten var slut förra gången. Åh oh, shit. Ja. Jag gick utanför huset. Vi kan inte komma ut ur huset, Kasper. Ta sönder en vägg eller någonting, vad fan. Nu spanades jag inte där bara för att du förstörde huset, ja.
Det är chill. Har du wormhole? Ja. Oh, mammas knullare. Ja, men typ alltså. Och där igen. Fan, han är på mig alltså. Jag dör direkt när han är på mig. Salam och Ali. Där är han ju. Hade du kul, Isak? Med din mamma? Ja. Isak, var det din flickvän? Nej. Nej. Fucking shuno. Hur mycket kostar hon? 500. Fiskisdeal, eller? Är det actually ett skämt, eller kostar hon 500? Du vet väl själv att jag inte ens har så mycket pengar. True. Vad gjorde ni då? Tittar ni på film? Nej. Tråkigt, det låter ju mycket roligare. Ja. Jag visar henne mina bionicles. Boys, jag är ju typ död. Ja, yeah, typ jag med. Så yes. Hur mycket har ni gjort då? Alltså fitta, jag kan inte, jag hinner verkligen inte göra någonting. Vad du kan drömma om alltså. Vi är döda tag. Nice. Vi är på Göran nu. Typ. Vi kanske döda Göran nu, vi håller på. Alltså jag förstår inte. Jag får så mycket snarare av honom. Jag träffade här om vi gick i dag. Fan vad coolt. Ja, det är för att jag inte har någonting. Alltså, snälla. Hej! Hej, Kasper, let's go. Sen gör de också. Fick ni någon samlingsstaff? Place in your inventory to gain nearly infinite wing flight time at the cost of 25% of that.